När jag var liten berättade min peruanska pappa ofta om sin syster Augusta. Hon var hjältinnan som startade en revolution för de fattiga i Peru. De kallade sig Sendero Luminoso. Augusta gifte sig med Senderos ledare, Abimael Guzmán. 1980 sätter de igång ett väpnat uppror. Abimael kallas för president Gonzalo. Presidente Gonzalo es el guía con que pueblos del mundo triunfarán. Luminoso sendero transitamos, lucharemos sin tregua hasta el final. Luminoso sendero transitamos. Papá, du vill inte att jag ska göra den här resan. Men jag vill veta sanningen.